We've been doing squats, body on the block. Take off every top, time to pump it up. Drink until we drop, gotta take another shot. We don't give a fuck, I'll take it from the top. Välkomna tillbaka till min kanal. Ni kanske undrar varför är det så långt ifrån? Kom närmare vad jag. Men det är så här att jag ska göra en lite annorlunda video idag. Om ni kollar på Vilma Holmqvist här på YouTube, vilket jag antar att ni gör, för vem gör inte det? Så vet ni kanske att hon har haft ett samarbete med en hemsida som heter Desenio.se. Och ja, om ni såg den videon så vet ni att det är en hemsida som säljer planscher i mängder som man kan rama in och som är så stilrena, så classy, så goals och inspo som det kan bli, typ. Och när jag såg Vilmas video där hon gjorde sin tavelvägg så blev jag helt in love och avundsjuk. Så jag hörde faktiskt av mig själv till Desenio.se och frågade, snälla, kan jag få ha ett samarbete med er? Och de sa, fine! Så jag har fått hem, ska vi säga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken olika planscher. Och sen har jag klickat hem ramar själv, så jag har betalat ramarna själv helt enkelt. Och det jag ska göra idag med er är att jag ska rama in mina jättefina planscher och sätta upp på hyllorna som är här ovanför min soffa. Jag har 2 stycken vita hyllor precis här ovanför och ja, jag ska inte sätta upp dessa 2 största. De är avsedda för köket och sovrummet faktiskt. Men de andra ska jag sätta upp här och jag är så taggad och jag tror att det kommer bli jättefint. Men jag tänkte så här att jag börjar med att visa er hur varje plansch ser ut, för det kan ju vara intressant att veta. Jag har 2 stycken som är 50x70 cm stora, tror jag det. Ganska säker, 50x70, ja. Och denna, detta är den ena. Den hade jag tänkt ha i sovrummet och som ni ser så är det en Coco Chanel plansch och det är då Coco Chanel märket där och sen så är det dessutom, om man kollar på nära håll, så är märket liksom i lite marmorstil, hur himla fint som helst. Och sen så står det, in order to be irreplaceable, one must always be different. Coco Chanel, jättefin och classy plansch som jag tror kommer passa superduper bra i mitt sovrum. Och sen så har jag en till som är lika stor och här uppe har den blivit lite sönderriven. Men det är ingenting som syns direkt, tror jag. Men i alla fall, denna ska jag ha i mitt kök, så därför är den lite så här, lite köksinspirerad eller vad man ska säga. Och på den så står det The White Wine Guide. Och så är det då en massa text, så det är då en vitvinsguide helt enkelt. Och om det är något vin jag gillar att dricka så är det vitt vin. Jag är inte så glad i det heller, men ja, jag tyckte att denna planschen var väldigt, väldigt fin och stilren och passar perfekt i ett kök. Så ja, där har vi den. Nu så ska jag visa er resten av planscherna och det är de som ska vara här uppe på hyllorna. Jag har 3 stycken som är 21x30, tror jag det är. Jo, 21x30. Jag har det här inne i huvudet, vet ni. Och som sagt, 3 stycken i 21x30. Och den första planschen ser ut så här. Och jag älskar denna. Det är alltså en ren, heter det väl? Ja, en ren. Och så, det är siluetten av en ren. Och sen så är det liksom en skog inuti renen. Jag kan göra en liten, ge er en liten närbild sen. Hur himla fin som helst är den i alla fall. Och jag kände verkligen att jag måste ha den här, för att om det är någonting jag har en kärlek till så är det skogen och djur, och det har jag haft i hela mitt liv. Och jag tyckte den var så himla fin bara, så den var jag tvungen att ha. Och sen så har jag en som det bara står en enkel text på, som man måste gå nära för att se. Och det står Live Simply, helt enkelt. Och jag tyckte bara den passar in fint med resten av planscherna. Och den är stilren helt enkelt och jag tyckte att det var fint bara. Nästa lilla plansch är ju den, ja, ni kunde ju inte förvänta er något annat. Jag var tvungen att ha en sån här plansch också. Och det är då ett Coco Chanel läppstift och i rosa färg, superduper fin. Älskar denna.
helt kär i denna. Så ja. Och sen så har jag två plamfor till och dessa är i storleken 30x40. Så de är lite större. Och här har vi den första. Denna är jag helt kär i. Jag tycker den här är så himla fin. Det är alltså bokstaven M som i Maja. Och den är lite grå faktiskt i färgen. Så det är liksom en, den är vit här runt om och sen så är den grå och sen så står det M och sen står det number 13 in the alphabet. Bara jättestil, rent och fint och tyckte det var fint att ha min bokstav liksom. Och nu har vi kommit till den sista planschen och detta är faktiskt en av mina absoluta favoriter. Denna är också lite mörkare i bakgrunden, den är grå så den matchar med bokstavsplanschen. Och jag kan väl inte riktigt beskriva vad det är på denna, men det är lite former och färger i grått och rosa. Och jag tyckte det passade bra in med det rosa på läppstiftet och med det svarta i bokstaven och allting. Alltså jag har matchat, vet ni. Jag är smart. Men ja, nu så ska vi göra det roligaste och det är att vi ska sätta i ordning väggen här ovanför. Grejen är att de här två andra planscherna, de kommer inte jag sätta upp idag för jag har inte klickat hem några ramar till dem ännu. Så ni kommer bara få se den här väggen, men jag har ju visat er de andra planscherna så förhoppningsvis duger det. Men nu tycker jag att vi öppnar paketet med ramarna. Hej, här har vi ett stort paket med ramar, så vi öppnar den här. Ska vi se. Ja, då har jag alltså ramar till alla dessa planscherna som jag ska ha här på hyllan ovanför mig. Tre stycken i storleken 21x30. Och sen två stycken i storleken 30x40. Och det finns, jag tog hem dem i vit ram för jag tycker att det passar bäst i mitt hem, om man ska säga. Men de fanns även i guldfärgade ramar, vilket jag tycker är så himla snyggt det också. Jag tror det fanns i silver och koppar också och vanlig träfärg. Så det finns mycket att välja mellan helt enkelt. Men, nog snackat. Nu tycker jag att vi gör i ordning min vägg, så... Let's go. Jag börjar med att sätta in bilderna i ramarna. Vänta. Ah. Det var en skyddsplast. Jag tänkte bara, what? Är det små trekanter på min ram, bitches? Men nej, det var det inte. Så. No harm done. Så, let's do this! Okej, måste förflytta mig. Veta vad jag ska ha på dessa hyllorna. Och jag har ändrat om här typ en gång i månaden som jag flyttade in här för mer än 1,5 år sedan, känns det som. Men äntligen så har jag art on my wall. Och det är jättefint.
Och jag är så himla nöjd och tack så jättemycket Desenio.se för att ni ville sponsra mig till denna videon. Och ni som tittar på detta får gärna ge videon en tumme upp ifall ni tyckte om den. Och jag länkar självklart till planscherna här som jag har beställt och Desenio.se nere i beskrivningen. Så om ni också vill ha såna här jättesuperduper jättefina tavlor hemma hos er, så klicka in er där. Det var allting för den här videon. Ni får ha det så jättebra, så syns vi snart igen. Hejdå! 'Cause if you like the way you look that much, oh baby you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself.